kungskobran som försvann från Skansen-akvariet är fortfarande försvunnen. Den befinner sig i byggnaden, men den är inte infångad ännu. Men vi har bilder på när ormen som hette Servais och som nu har döpts om till Houdini faktiskt tar sig ut genom armaturen på en lampa. Här ser ni bilder, det är alltså ormen som hänger ifrån lampan där i taket som alltså tar sig ut genom armaturen. Den 2,5 meter långa ormen gör detta och enligt Skansens starke man och frontfigur Jonas Wahlström så hade den bara varit i terrariet i ett dygn. Den hade placerats där för att få till en parning med en av Skansens andra ormar. Och den var lite nyfiken på sin omgivning och tar sig ut på den här vägen då. Det här är bilder som en besökare har tagit som såg hur ormen rymde. Och det var därför som hela historien kunde uppmärksammas snabbt också. Personalen satte igång brandlarmet för att utrymma lokalen och det gick lugnt till. Här ser ni då hur Servais, eller Houdini som han heter nu då, tar sig ut genom lampan och in i, som Jonas Wahlström säger, in i kulisserna på Skansen. Ormen är som sagt inte lokaliserad än. Arbetet att hitta den fortsätter. Personalen har ringat in ett område i mellantaket där ormen är och flera i personalen söker den i nuläget. Man använder bland annat mjöl för att kunna följa ormens rörelser och döda råttor för att locka till sig den. Och vi kan också säga det att man kan vara helt lugn om man är orolig för att stöta på den här ormen i Stockholm. Det kommer man inte göra, säger Jonas Wahlström, utan den kommer, för det första kan den inte ta sig ut för att den är i väggarna. Och även om den skulle göra det så skulle den antagligen inte kunna ta sig speciellt långt därför att den gillar 30 graders värme och inte 7-8 grader som vi har i Stockholm just nu. Det är kameror på plats nu för att hålla koll på var den här ormen tar vägen och för att se de här olika olika hörnen som finns i den här byggnaden. Och de söker nu vidare efter den här ormen som alltså befinner sig någonstans i någon mellanvägg då, i och med som ni ser här. Ormen tar sig ut genom lamparmaturen. Och man hoppas kunna hitta den här ormen så snart som möjligt. Hela Skansen-akvariet är ju stängt under tiden som det här arbetet pågår för allas säkerhet och för att man ska kunna fånga in ormen i lugn och ro. Den var som sagt väldigt ny, hade bara flyttat in för några dagar sedan och var intresserad av att utforska sitt hem och det var därför som detta hände. Det har tydligen aldrig hänt tidigare enligt Jonas Wahlström och den här kungskobran är giftig men den är inte aggressiv och till sin natur.